Här sitter vi. Hej, alla tre på en gång. Hej, vad har hänt? Alla tre sitter på plats. Ja men det ryktas om att vi ska ha konsert ikväll. Ja, men alltså... Jag vet inte riktigt vilka låtar. Har ni inte förberett er? Nej. Vi har inte ens pratat om vilka låtar vi ska ha. Nej, men nu är sån här melodifestivaltid. Ska vi inte ha någon riktigt bra sån här? Ja, det hade varit kul. Ja, fast mellolåtar, det tar lite tid att slå in dem. Mm. Så, men något vårigt kanske? Ja, men det här... Nu är jag med, riktigt gammal student, Iva. Jag får bara. Ja. Okej, men... Nej, men det, vi hade ju någon titel på konserten. Ja. What a Wonderful World, det är en jättebra titel. Det är jättebra. Alltså, jag känner igen den. Ja. Är inte det någon låt? Du känner att du har sjungit den förut? Ja, jag associerar i alla fall till något. En nära dåtid, som vi alla minns. Ja. Typ i förmiddags. Mina damer och herrar, mina kollegor. Men var det som skulle styra upp det här nu? Det var inte jag, va? Det var du. Ja, det är... ja, men vi kan med en gång säga att vi är jätteglada för vi vet att vi har många lyssnare med oss redan och tittare. Ja. Jättekul och ni är supervälkomna. I regnrusket. Ja. Det är ju rena rama novembervädret. Mm. Ja, det... Och det är då det passar bra att gosa ner sig hemma i tv-soffan och lyssna på musik och sjunga med om man vill. En varm kopp te. Ja, det är aldrig fel. Nej. Och sukkerlå. Mm. Ja. Kan man ha praliner. Ja. Lite kuddar runt omkring. Ja. Vad härligt. Raggsocker har jag. Ja. Det har du, ja. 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 Det avundas jag dig faktiskt, för det är kallt. Ja. Nej, men jag undrar, får jag önska låta oss så här? Eller hur, ja, du kan hur funkar den här konserten? Du kan försöka önska. Vi har en lista här du kan önska. Åh, spännande. Nej, men det hade ju varit kul med någon mellolåt som kan slå. Ja, vi får se. Ja. Vi får se. Men den här lilla konserten har vi ju kallat för What a Wonderful World. Mm. Och jag tycker vi tar den låten. Åh, vad spännande. Nu. Ska är ni med på det? Ja. Ja. Okej, ge oss någon ton så testar vi. Jag ska ge lite ton här, får vi se. Fast det är synd för det är så himla mysigt innan det börjar. Och det går så fort över och snart är det slut på konserten. Men nu kör vi. Ja. Shaking hands, saying, how do you do? There is
säsong. Det kan liksom inte bli bättre. Och den passar så fint. Jo, det kan bli bättre, men det är jättefint. Ja, men den passar så fint nu i försommartid. Det är ju pingst. Mm. Och då är ju världen helt underbar när man är ute. Så att eftersom det är så underbart allting på pingst, så får vi försöka ha överseende med att det regnar och blåser och 10 grader kallt. Och så tar vi en sång som har med pingsten att göra. Nu är det så här, jag kan ju säga det med den här sången som kommer här. Det är en sång till den helige ande. Och då var det så här att Maria, hon arrangerar ju alla våra låtar då. Så har hon arrangerat en annan låt och så åker jag och kläcker ur mig. Åh, så lätt. Ja. Och så kommer hon med den här låten då. Och det här arrangemanget är helt omöjligt. Det är liksom utslängda noter utan system i helt olika rytmer och takter och massa förtecken. Jag tänkte nästan så där fick jag. Ja, jag tänkte nästan att vi inte skulle säga det innan utan vi skulle säga det efter. Det är med skräckblandad förtjusning. Ja, det är verkligen detta. Men det är skönt att det är en bön till den helige ande. Ja. Gud vare med er vänner, nu kör tack vi. Så mycket. Den här är en psalm som har nummer 646 i psalmboken, så spring nu fort och hämta din psalmbok så kan du vara med. Försök att sjunga med, ja. Martina sjunger melodin, så det kommer att bli väldigt... Det hoppas vi i alla fall. Let's go. Försöka. Så har vi det här lite lugna tempot så. Han rör sig precis som han vill. Ja, precis. Han precis kan... som vinden och virvlar till överallt. Och så är det. Men vilket fint arrangemang det var, Maria. Ja, tack. Och ni gjorde det jättebra. Det var över förväntan faktiskt. Ja, men kul. Det här är så här 2-3. Det är inte så lätt faktiskt. Inte en ton stämmer över med de andra, men tillsammans så funkar det. Ja, men det är väl härligt. Inte ett öga är torrt. Den här sången, den handlade ju jättemycket just om den här pingsthelgen. Hur den heliga ande kommer till oss. Och då stod det ju faktiskt berättat att det var ju åska och dån, så det passar kanske ganska bra ändå med det pingstvädret vi har. Ja, men det gör det ju. Ja. Absolut. Mm. Ja, precis som vi hörde i dagens predikan så var det där med eld. Elden. Och det, Och i gårdagens melodifestival. I gårdagens melodifestival var det mycket... Fire in the rain. Ja. Oh,
Tyvärr så vann han ju inte våran Tusse, men vi tycker du är bäst ändå, Tusse, om du ser oss. Det gör du såklart, ja. Så bara vi älskar dig. Ja, vi håller på dig, helt klart. Du är mycket värdefull. Ja, men det var ju en fantastisk övergång. Jag kom ju helt av mig. Jag tänkte säga att det här är en låt som vi sjunger mycket i Falkenbergs kyrka. Sin egen skull. Så är det. Ja, det tycker jag Tusse förmedlade jättebra. Absolut. Ja. Så alltså, jag är ju nästan sugen på att sjunga den. Men alltså, ni kan ju inte vara allvarliga. Det var ju igår. Voice, ja, men det var en bra låt. Jättebra. Kan vi hitta på lite? Ja, vi kan hitta på lite. Ja, om ni får en ton så här så kan ni... Så gör vi som vi vill. Vi kan göra en MMM. Ja, det gör vi. Vi gör en MMM-version. Ge mig något så ser jag vad det blir. Voices.
inte det en var en spännande version. Är inte detta en pingstlåt? Jag säger bara det. Är det en pingstlåt? Ja, men apostlarna som gick ut och pratade så att alla förstod hon sa. Million voices. Och det är så härligt när man har er med, för då liksom behöver man inte vara ensam om sina misstag. Utan när man det var blir lite text här som inte riktigt satt. Man blir lite räddad på slutet, det var snyggare. Ja, den är ju precis ny den där låten. Ja, den var bra gjort för att aldrig ha provat. Nej, vi ska inte, ljuga. Ja. Nej, härligt. Men vi får tummen upp tror jag utav några. Och hjärtan och grejer, det är jätteroligt. Ja, det behövde vi. Det behövde vi efter den där höjningen. Ja, men alltså någon gång ska vara den första. Men jag tycker du gör de där trummorna bra. Ja, men jag tycker ändå att ljudeffekten lyfter. Mm. Ja, vi ska jobba vidare på det. Vi måste väl säga att vi har det extra härligt här idag, för vi är faktiskt inte ensamma. Nej, vi har Bosse med oss, Bosse Weiland. Bosse! Som hörde Kongo och julafton. Det hade aldrig gått utan Bosse. Nej. Absolut inte, det hade inte varit. Och han så har bra. Ju på sin gedigna meritlista ett vunnet MMM-pris som den enda världshistorien hittills. Yep. Det blev ju en Löfbergs kaffe förra gången. Ja. Ja, precis. Jag vet inte om vi ska låta ut någon kaffe idag, för jag vet inte vad vi ska tävla om. Nej, vi får se om det händer någonting. Som. Ja. Men nu ska vi lovsjunga Gud i alla fall med en riktig gammal goding. Ja. Mm. Bo och Elsa Järpehag. Mm. Det har man ju läst sedan man var barn, så här, på den som har skrivit. De har skrivit en sång som heter På dig min Gud förtröstar jag, och den hörde jag i vår grannkyrka här i Skria för några veckor sedan med en härlig grupp människor som sjöng den, och då tänkte jag, just det, den finns ju, den måste vi testa. Så nu gör vi det, och den här har vi, jag vågar knappt säga det, den har vi övat på. Ja, men det har vi, och den, det är lite slagerfeeling i denna också faktiskt, tycker jag, det här arrangemanget som du har gjort. Mm. Ja, det blir slager idag, det är bara så. Min morgondag, för jag vill.
Så är det. Härlig lovsång. Jag tycker vi bara räker på med en lovsång till. Det gör vi. Ja. Den här är så lovsången som man får nästan stå upp. Oj, utan piano och allt. Ja. Helt a cappella. Vad fint. Känner mig smidig som ett kassaskåp. Syns det ändå allihop? Ja. Jag hoppas på det. Mm. Kan ni få en ton också. Det här är en riktig älskad låt, va? Eller hur? Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Allt sagt som behöver sägas. Våra lyssnare ger oss hjärtan och applåder. Och vi kanske ska buga oss. Ja. Då kan jag passa på att smyga in här och sätta mig. Ja, härligt. Amazing Grace, oändlig nåd heter den här på svenska. Den finns faktiskt i psalmboken. 231. Japp. Ja. Vad är nummer 232 då? Ja, det är en helt annan sång. Ja. Mm. Jag hade rätt på det med. Jättebra. Det kanske blir du som vinner kaffet i. Ja, vem vet. Den här gången. Ja, jag tänkte, alltså vi brukar alltid dra någon rolig historia så här när vi har konsert. Ja, det har vi helt glömt bort. Och nu har ju Titti suttit och klämt på en rolig historia jättelänge så vi ska få lyssna till. Nej, det har jag verkligen inte. Så där kan du inte göra mot mig. Det är att jag hatar det. Ja, men jag vill vara repad och förberedd. Ja, men du kan, så här kan vi säga. Och det är inte jag som har de roliga historierna i det här gänget. Utan det är... Ja, men jag kan fråga då, vet du hur många blondinskämt det finns? Inga, för alla är sanna. Nej. Nej, det måste jag säga. Ursäkta. Det var så. Jag tar en annan med lite pandemi. Kan
Ge han fel ton nästa gång. Jajamensan, det ska jag göra. Jag har det väldigt tufft här, det förstår ni. Man försöker muntra upp liksom, så blir det helt fel. Jag tror att nu strömmar det bara hjärtan så det står mark. Men om vi struntar i damen här lite så kan jag berätta en rolig historia för er som har lite så här pandemianknytning. För jag hörde nämligen på nyheten igår att det har aldrig sålts så mycket hundar i Sverige som nu under pandemin. Man vill ha lite sällskap. Och då är ju det stora tipset då att man ska köpa två stycken. Så kan den ena heta en och den andra kan heta två. För om en springer bort så har man ju två kvar. Eftersom vi har inte köpt in det där skratt som man lägger på liksom. Ni får ju ja, nej, men det var ju kvalitet på den. Ja, den var fin. Ja, den var ju inte elak. Ja, det var lite tips till det där hemma. Absolut. Jag törs aldrig dra några historier för jag gör alltid. Det blir aldrig bra. Nej, kommer jag kanske. Men det kommer ju sen komma en sån bloopers. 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 Ja, den filmen är lång film. Ja, men det är en lång film. De brukar spela in lite sånt när jag har gått hem. Nu fattar jag inte. Nu kom skratten. Ja. Vi skrattar inte med dig, vi skrattar åt. Det är ingen som vill sitta och se när vi knäcker oss. Utan jag tycker det är så skönt att veta ändå att det finns någon i det här gänget som tänker på det som är allvarligt. Och alltså det som är fint. Och att det finns att nåden är var morgon ny. Och att den är dyrbar. Att den är dyrbar, precis. Åh, sagt Maria, har du skrivit någon låt om det? Nej, men Bengt Johansson har skrivit en låt som jag har gjort ett arrangemang på. Vill ni vara med på den? Jag försöker. Jag tar Melodin om. Nej, det kan du göra. En stund, för det är inte först. Den står också i våran psalmbok. Och
en av mina stora favoriter. Det är det, va? Ja, det är det verkligen. Jag liksom älskar den här sången. Flödar i nåden där, underbar. Mm. Mm. Simmar runt i nådens stora hav. Och så ett fantastiskt arrangemang, ja, av Maria. Oj, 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 tack. Nu blir jag rådnar jag lite. Ja, men hon är rätt bra på det där. Ja. Det är tur att man är bra på något, som Martina brukar säga. Man får vara glad över det lilla. Det får man vara, man får vara glad över det lilla. Nu kommer en låt som jag tycker är jättebra. Och det är konstigt, för den är väldigt gammal. Den har du gjort. Nej, precis. För den har inte jag gjort. Nej, men den här låten har faktiskt en jätterolig historia. Och det är inte om blondiner eller något? Nej, det är faktiskt inte det. Nej, det är en liten hälsning till min gamla gode vän som också har blivit präst, Peter, som jag pluggade tillsammans med en gång för 1000 år sedan ungefär. Och då skulle vi göra en sångbok, en lovsångsbok var planen. Så här, vi samlade in massa olika lovsånger från när och fjärran. Och så tänkte vi att vi, för att det ska vara lätt att hitta den här boken då, så ska vi ställa upp låtarna i bokstavsordning. Det blir ju lättast då att hitta dem. Och så tänkte vi måste ju ha en titel på den här boken då. Och det är ju bäst om titeln heter det som första låten heter. Mm. Men det var ingen bra. Ja, precis. Det var ju liksom ingen bra låt i början. Amazing Grace. Det skulle kunna varit det. Men det kom ni inte på. Nej, vi kom inte på det, utan istället tänkte vi får göra en låt som då kan platsa i början. Det måste börja på A. Och så då blev det Allt jag söker. Och den blev ju jättebra och burgig. Ja. Liksom. Ja, nu blir det. Ja. Ja. Så, och den börjar ju i livets början. Just det, det gör den. Mm. Fantastiskt mycket bra med den här låten. Och det som jag har tillfört är en liten bit i mitten. Mm. Som gjorde att allting lyfte. Det är spännande. Så nu är det första gången som vi testar den här låtsången med arrangemang, med lite körsättning då. Ja, det är uruppförande. Det är jättespännande. Nu kör vi. Mm. Här är tonen. Du livets början, som alltjämt skapar liv. Du gav ditt liv för mig, mitt ibland oss du lever. Du är vår mening. Allt jag söker, allt jag längtar, allt jag vill får sin mening när jag möter dig. Thank you.
härligt. Tack Maria för arrangemanget. Nej men tack själv, sa du att det var du som hade gjort texten? Ja, jag har gjort texten och så har vi ju Peter någonstans på andra sidan Sverige. Peter Wernlund. Ja. Är han med? Vem står någonstans? Han är med. Jätte. Tack för en kanonbar. Vilken fin sång. Ja. Nu är det frågan Peter, är det tummen upp eller tummen ner? Tummen upp. Ja, vad härligt. Ja, tack så mycket för en jättefin sång. Och vi säger som vi brukar, vad kan möjligen platsa efter detta? Jag tycker den här låten skulle kunna vara med i Mello nästa år. Oj, eller något. Det är så. Ja, det skulle vi ha tänkt på lite tidigare i så fall. Skulle vi ha gjort. Men ni kanske kan... Ja, ja. Det här var ju urpremiär på denna. Ja, precis. Precis. Mm. Nej, vi säger som vi brukar, vad kan möjligen toppa detta? Ja. Nej, det finns bara en. Ja, det är väl bara Beatles ja. Som kan göra det. Ja, men faktiskt. Inte så. Katarina, är du med? Nu kommer de. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. Take these sunken eyes and learn to
Djupt andetag efteråt. Gick svälja. Gick det fort? Jättehärligt. Ja. Hörrni, ska vi inte ta ett litet bibelord? Ett litet bibelord är aldrig fel. Och en liten bön. Så kan sopranen svälja. Vi ska se här. Det är ju pingst. Och det handlar ju om den heliga ande. Och då finns det ett bibelställe som är hämtat ifrån Saltaren, den 104:e salmen. Och där står det så här: Gud sände sin ande och då föds nytt liv. Gud sänder ut sin ande och då föds nytt liv. Och det där gällde ju en gång i tiden. Det var så allting blev till en gång. Och samtidigt så är det så lätt att tänka att skapelsen, det var någon gång för länge sedan det. Gud tickar igång alltihop, men så är det ju inte. Gud skapar ständigt nytt. Och det är så vi känner kanske lite extra nu i år, tänker jag. När pandemin håller på att släppa sitt grepp om oss i alla fall. Att Gud sänder nytt liv, nytt hopp. Vi ser fram emot den sommar som kommer. Det är vår bön, tycker jag, under pingsten. Ska vi tacka för den här dagen och be? Herre, tack att du är den du är. Fader, son och heligande. Vi ber, Herre, om din heliga andes kraft, att du ska sända liv, gjuta hopp, gjuta glädje och frid i våra liv. Herre, vi ber för var och en som är med här på den här musikgudstjänsten. Herre, du vet hur vi har det var och en. Herre, vi ber om din heliga andes hjälp. Herre, vi ber för veckan som kommer och allt det som ska ske. Tack, Herre, att du håller allt i din hand. Så ber vi dig, Herre, om en god natt. Vaka över oss, Herre, och fyll våra kroppar med ny kraft. I Jesu namn. Amen. Amen. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giv oss frid. Faderns, Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Men det är inte slut. Nej, vi har mycket kvar. Nej, inte mycket, men lite. Ja, lite kvar. Alltså, lagom. Det hade varit kul att göra en liten rockad på något sätt. Du menar flytta oss? Mm. Alltså, skulle inte jag kunna få spela något? Det hade varit kul att testa. Det var alltså, jag är inte jätteduktig på det, men kan jag få försöka? Ja, visst. Vad vill du spela? Nej, men kan vi inte ta den där som ni sjunger? Så, ja. För jag sitter ju bara och gör ingenting på den annars. Vi har... Det kan jag prova, eller? Vi testar. Ja. Vad spännande. Ja, det här är en sång utav Sonja Aldén och hon är ju fantastisk både som sångerska och låtskrivare ju. Men hon är ofta ensam och vi är två, så att ja. Jättekul, spännande. Men det är en liten testballong där för oss. Det får man ju säga. Hur menar du då? I den här konstellationen. Jaha, kan du utveckla det eller det tar vi sen? Det tar vi sen. Ja. Den heter i alla fall Till en ängel och jag tänker bara att man kan tänka att det är till en ängel, men man kan tänka att det är till Gud, eller man kan tänka att det är till en människa, eller nästan vad man vill. Jättepraktisk sång. Så som det är med bra poesi. Man är inte färdig, utan man får forma sig med varje människa. Hon har börjat spela nu. Jag tystnar. Som en lugn och stilla bris, tröstande och varm, som en hand på öppna sår, som en kärlek utan pris, en tanke utan harm. Vill du följa mig var än jag går? Är du här hos mig?
Ja, det fin. Du, du, vilken fin låt det. Men du, vi fortsätter nu. Väl så här, va, eller? Ja. Nu har vi hittat nya modeller. Ja, men jag tar fram min säckpipa då. Så. Oj. Om vi ska slippa säckpipan kanske är bäst att vi återgår till våra positioner. Ja, vi gör det. Kan du spela säckpipa? Ja, men säg något jag inte kan. Ja, just det. Ja. Nej, men vad tog det här med Mello vägen då? Mello. Det fanns ju en grupp som var rätt så bra som hette The Mamas. Men alltså, jag kan en rolig historia om det, fast jag tänker inte berätta den. Men det var han som stammade. Ja. Det blir mamma. Ja, men vad underbart. Nej. Om man kombinerar en med mamma, då blir det mamma. Och det passar ju oss jättebra. Det är mamma-mamas låt. Mamma-mamas. Mm. Det här är mammas låt, ja. Och, den här är speciellt till Bengt. Och det är en särskild Bengt i mitt liv som jag firade 30 års äktenskap med förra veckan. Och han tyckte den här var bäst på den svenska uttagningen. Och då kände jag att jag... Alltså hade den kommit med, då hade ju Sverige vunnit igen. Och jag tror att det hade inte Europa gillat. Så nej, vi hade inte fallat till. Jag var tvungen att och liksom tagga ner lite. Så att, men den tål ju att sjunga här. Visst, ja. Gör vi det. Okej. Oj, vad mycket. Är det tom? Ja, jag är med. Thank you.
Steg för steg. Är det sant? Oj, ett extra nummer. Vad ska vi ta då? Oj, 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 oj. Någonting som har med musik att göra, tycker jag. Ja, det tycker jag. Jag har ingen röst kvar. Är det sant? Nej, ja. Det är inte sant. Ja, då blir det här vårt extra nummer svårt att köra. Ja, det blir... Jag tänkte det var sånt där extra nummer där Martina och jag kan luta oss lite tillbaka. Jaså, ja. Ja, här sitter man och sliter från morgon till kväll. Ja. Men å andra sidan är jag väl den enda som har betalt, kanske. Så skulle man kunna säga. Skulle man kunna säga. Vad vill ni höra då? Vad vill ni höra? Nej, inte ni. Ja. De. Tack för musiken. Ja, får jag välja så blir det ABBA. Ja. Ja. Oh. Nej. Inte Waterloo. Nej, okej. Men nästa gång skulle ni vilja ha lite mer ABBA då kanske? Jag hoppas att nästa gång vi ses så är det i samma rum. Jag
som live. Och här utlovas lite ABBA då. Ja, det får vi ju stå upp för då. Ja, vem kan tacka nej till det? Vi är lite sugen faktiskt. Jag säger thank you. Jag säger också thank you. Thank you for watching. Och en sak har vi inte alls nämnt ikväll, och det är ju vår insamling till RIA. Det får ni faktiskt inte glömma lika mycket som vi har glömt att säga det. Det finns ett nummer längst ner i skärmen här nedanför. Ska man göra så här? Ska man göra? Den nej, kommer i slutet. Den kommer i slutet. Och man kan säga att RIA gör ju ett fantastiskt arbete. Framförallt bland människor som har det allra svårast här i vår stad. Så de är väl värda att stödja. Så gör det. Skänk gärna en gåva. Mm. Om ni tyckte att det här var en bra konsert, nej, så ska man inte säga. Men sjung nu. Ja, ja. Special. In fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you probably heard it before. But I have a talent, a wonderful thing, 'cause everyone listens when I start to sing. I'm so grateful and proud. All I want is to sing it out loud. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without? Sing.
Vad fint du gör den, Maria. Men tack. Det går ju inte utan såna bakgrundsdamer som er. Nej, det är härligt. Tack så jättemycket. Det värmde så gott. Ja, eller hur? Smaka på den. Och tack för alla fina kommentarer och hjärtan. Ja, och så kul att ni har lyssnat på oss och varit med. Så härligt ni har varit med, ja. Dela gärna med andra. Man kan ju se och lyssna på det här efter koncern också. Ja, om Bosse bara trycker på spara nu så går det bra. Bara klicka om och klicka om och om igen. Och så småningom då. Så får vi ses på riktigt, så här fysiskt. Oh, vad det ska bli roligt. Vi kan ju bara hinta lite om att vi i alla fall bokade på ett antal konserter i sommar. Sen om de blir av och i vilken form, det vet man ju aldrig. Men vi tror att det ska bli lite riktigt. Så håll lite utkik på våran sida. Ja, precis. Jättebra. Nu säger vi godnatt. Ha det jättegott. Hej! Hej då!